Ops, det var nära va? Ja. Känns som att man tappar lite. Det minskar lite va? Ja, det känns så. Han blir lurad också här. Det blåser alltid mest här. Ja. Jag kan kolla. Men var bor du? Helsingborg eller? Nej, jag bor ju där. Så jag ser ju nära hit. Liksom. Ja, det är inte så långt iväg. Nej, det är bara en mil. Ja.